boss's money. I don't have his money yet. Stop! Come on, be a fighter with me. I'm not a fighter. Du courage de quelques hommes renaîtra l'ultime espoir. これまでにも多くの生き物が絶滅してきた。残酷だけど、君たちは滅びゆく種族なんだよ。As soon as possible.
Spännande igår. Ganska bra. Ja. Jag tror att vi blir klara snart i tid. Fint. Jag går och kollar till mössen. Jalla, hur var det där djur jag på? Vad var det som var det? Jag sa till dig att det är inom 3 dagar ska göra färdig med den, men du är redan i Märka. Vad fan har du gjort där? Alltså, jag tyckte att om vi fortsatte lite fort... Ja, men vadå fortsätta? Jag kan inte fråga, tänker jag.
enemy, club bakal jadi famous. Menang atau kalah, orang akan ingat. Banyak yang akan ikut klub ini. Silat itu kan dapat reward. Silat lebih dari itu. Mesti kerana cinta. Happiest people on earth live in this country. And for several generations, the motto of their lives is we do not envy. But no one outside is allowed to see this earthly parallel film. あなたが教えてくれたんだ。いろんな悲しいこと、優しさ、苦しいこと、強さ。
soul. Correction.